Storytel Original presenterar en ljudbokserie i 10 delar av Anna Ryltenius. Inläst av Emma Peters. Stockholm Psycho. Bilden av den sista dödsryckningen och glasskärvan i framgångsbyxans tinning har fastnat på näthinnan. De glasartade ögonen och den väsande andningen. Vad fan har de gjort? De kommer hamna i fängelse och livet kommer bli förstört. Åtminstone det liv de har nu. Men de kommer vara tillsammans. Egentligen spelar det ingen roll vilket liv hon lever. Hon skiter i Thomas, lägenheten, middagarna och semestrarna. Hon skiter i allt utom Victoria. Stockholm Psycho. En smart berättad mörk thriller som utspelar sig i Stockholms stilsäkra kvarter. Dolda motiv tvingar fram skeenden som sätter en redan böjlig moral i obönhörlig rörelse. Släpps hösten 2016, bara på Storytel.